Hallå i bloggen! Det här är mitt fjärde klipp. Jag känner mig helt oförberedd. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara hur jag plockar mina ögonbryn. För nu har jag så här, de har växt ut lite. Det är typ, ja, nej, det syns inte i kameran. Och jag har sjukt dålig hy, jag vet. Men jag har i alla fall fått hår under här och på översidan. Första gången jag plockade mina ögonbryn så var det någon som sa till mig, plocka aldrig på översidan. Jag vet inte riktigt, jag tänkte där, för att översidan ska man också plocka. men ja, min tumregel är i alla fall att det man inte har, det kan man fejka att man har. Alltså optical illusion. Nej, ska jag. Men jag fyller i med sån här ögonbrynsskugga som jag köpte i Iran för typ 70 spänn. Det borde väl finnas typ någon annanstans också, eller något annat märke. För jag har hört att så här ögonbrynspennor, alltså det är typ så här fuckar upp hår, alltså hårroten eller något sånt där. Jag vet inte om det är sant, men jag vet inte, jag tycker det ger så här ganska bra effekt. Men sen här, jag har ju liksom så här svarta ögonbryn, så jag kan i princip ta en kajalpenna om jag så vill. Men jag kan tänka mig att det kan se lite kakigt ut om man har ljusa ögonbryn, så att jag vet inte, håller till ögonbrynspenna, det kanske är bäst, jag vet inte. Men den här är i alla fall skitbra, för att jag har alltså jag har inte så jävla snygga ögonbryn egentligen. Jag fyller ju bara i. Jag har ganska tomt här. Det blir så här, det syns det ganska tomt. Och det är det jag fyller i. Och så fyller jag i här framme. För jag har fått någon så här, någon grej på så här ethnic looken. Jag vill så här se iransk ut och vill ha hår emellan. Men jag har inget hår emellan. Så det blir så här, ja, glest och ganska konstigt. Men det är någon så här ethnic look som jag typ gillar. Men nu har det växt ut lite grann. På undersidan och översidan. Som jag tänkte plocka. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara hur jag plockar. Men om man tänker sig liksom att alla hårstrån ligger i rad. Alltså typ, det gör de i och för sig inte, men typ ungefär. Så att om jag plockar den här, då måste jag plocka alla som kommer direkt efter. Jag plockar liksom så här rakt i linjer. Även om det ser ut som att det går in där. Men det gör det typ om man plockar rakt. Alltså tänk, håll det bara rakt. Tänk inte typ att, okej, för att ögonbryn går liksom så här upp. Man har en båge. Och då får man först att man ska plocka efter den här bågen. Den här bågen uppstår ändå, bara du plockar rakt uppåt liksom. Och du plockar så långt upp tills att tumregeln ska vara typ rakt ovanför iris, eller vad fan det heter. Den svarta grejen man har i mitten, som jag ännu inte kan se i mina ögon. Men jag vet inte, om jag tittar rakt, det kanske är skelögd. Men den hamnar ju typ här, och där vill jag inte att min båge ska sluta. Utan jag vill att den ska sluta lite längre upp. Jag gillar typ den här ametistlooken med typ så här. Alltså jag gillar den formen liksom. Gud vad det här inte känns att jag hjälper någon här nu. Jag bara pratar om mina egna ögonbryn. Men det är det som är grejen. Att ögonbryn är olika långa, olika täta. Alltså olika tjocka, allting liksom. Men ja, alltså tänk bara det här på att har du plockat en, plocka alla direkt efteråt. Så att var försiktig. Och alltså bara ett, alltså, det, ett ögonbryn. Nej, ögonbrynstrå. Okej, blatte. Kan jag göra skillnad? Alltså, typ här har jag liksom så här, ja, det här är väl sammanlagt fem strån liksom. Så tar jag bort en där, det kommer verkligen göra skillnad. Så man får liksom så här, ta steg för steg och typ ta en sån här, ja, ögonbrynsborste. Borsta och bara, okej, tar jag bort den här nu, kommer det göra skillnad? Ja, alltså ja, det låter så här helt sjukt. Jag tror inte att man ska lägga så mycket tid och energi, men man gör det liksom bara en gång. Har man fått den här ursprungsformen, Då plockar man bara ganska snabbt efteråt, alltså en vecka efter. Nu har jag liksom bara lite grann här under. Jag vet hur min ursprungsform ser ut. Så då pickar jag bara det som är kvar. Men det kanske, fan, jag kanske borde rita någonting som man fattar. För det här känns inte så jättehjälpsamt. Vänta lite, jag får klippa ihop den här videon. Okej. Okay.